Hej och hjärtligt välkomna till Inderes TV. Idag är jag här med Jonny Grönqvist. Hej. Tjena Isa. Hej. Och vi ska tala om Digital Workforce. Ja. Mm. Intressant. No, det är ett intressant bolag, ja. Ja. jag håller med dig. Ja. Det är nytt på börsen, fjolhöstas. Nytt för Inderest och nytt för dig. Ja. Berätta lite storyn kring det här. Ja. No, varför jag tycker det är intressant, så det är, annars när jag följer IT-konsult Äh, branschen. Äh, det har, den, äh, digital Workforce fungerar i samma marknad men med en äh, helt annan businessmodell egentligen än de vanliga konsultbolagen. Att Digital Workforce egentligen så de bygger äh, äh, sin business i en liten nischmarknad i T-service-sektorn, äh, det vill säga automat automatisering äh, och de äh, automatiserar med hjälp av robotik då. Mm. Men deras äh, ska vi säga, skillnad, äh, eller konkurrenskraft för det första baserar sig mycket på deras egna plattform som bygger på de på liksom ledande äh, robotikteknologierna. Äh, de kommer från molnet och sen använder de en, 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 en annan teknologi än för att orkestrera hela, hela den här plattformen. Mm. Äh, vad sen som skiljer sig till det konsultbolagen, det är det, just att den här... Liksom projekten, eller det är inte egentligen projekt, utan äh, deras kunder är fortlöpande, så det, det är liksom kontinuerlig business 24-7 som de här robotarna, digitala robotarna, inte fysiska, så, så, så det, det vill säga äh, gör det här jobbet. Mm. Och för kunden då äh, är det tre stycken äh, äh, betydliga skillnader till konsultbolaget. Det här är mycket kostnadseffektivare, effektiv det här är mycket, äh, ska vi säga Säkrare, det kommer inte så här äh, humana misstag äh, däremellan. Och, och sen äh, just det här att äh, också det liksom klockar runt och att man lätt kan skala upp också den här, äh, den här arbetskraften. Ja, det är ju det som är bolagets mission, att automatisera kunskapsprocesser och frigöra anställdas tid för mer värdefullt arbete. Och det är här den här robotiseringen kommer in, om man, man liksom... Ja. ja, eller det har, liksom, man har ju talat om att automatisera ja. och robotisera och det är liksom Uh, digital Workforce är mycket pionjär i, i, sin, i, i sitt område. Att man har talat länge, men det har varit ganska liksom, simpla processer som man har automatiserat mm. tidigare. Men nu, på grund av att den här liksom, robotikteknologierna och sen AI har utvecklats, så kan man mera komp äh, komplexa äh, informationsmassor, äh, liksom, äh, så kan man äh, automatisera, eller informationsmassor och processer, äh, så, så kan man automatisera nu med hjälp av de här teknologierna och Digital Workforce har varit med en längre tid här vilket ger dem försprång äh, till många andra och sen den här äh, egna plattformen så, så ger också konkurrenskraft. Det där, vilka branscher är det och exakt vilka processer är det man kan... No, de, äh, branscherna, ska, om vi börjar från det, ja. så, så, så ska jag säga att... Äh, må, man använder automatisering ju i de flesta, liksom alla branscher kan vi säga, men mm. det som är, har mest nytta för tillfället, det är de som är liksom de mest informationsrika uh, uh, branscherna. Uh, två exempel där är till exempel healthcare. Mm. Uh, där digital workforce, speciellt i liksom stora sjukhus, är med och hjälper i flera. Uh, sen andra är bankbranschen, som det är mycket liksom sådana här processer som man kan automatisera och effektivisera. Och, och, och få. Så det är liksom kanske för tillfället de, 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 de två stora vertikalerna var också digital workforce. Jag förstår att det finns en sån naturlig efterfrågan på det här, men den biten som jag inte riktigt förstår ännu är det här att hur hittar kunden till just den här processen? Eller det, hur vet kunden att det är det här vi vill ha, det? det här svarar vi söker på, det här? Kunden kanske inte vet det heller direkt, men det är liksom... Ska vi säga så att, att stora organisationer eller, eller bolag, så de har ofta något eller liksom någon uppfattning på att vilka liksom nyttor, var man skulle ungefär kunna behöva automatisering. Mm. Och sen frågar de då liksom typ Digital Workforce eller, eller andra, andra bolag att okej, okay, att, eh, kan ni komma in och titta att var kan ni göra någonting och här och här eh, hittar, hittar de sen att sen när Digital Workforce också, så de kan från dag ett så kan de eh, slänga in de här digiarbetskraften och börja jobba och lära dem. Så sen utvecklar de hela tiden. Att det här är också en sak som liksom, uh, som är att när Digital Workforce får en kund så de börjar inte automatisera allting genast, mm. utan de börjar från en liten bit och börjar visa sina liksom, sin effektivitet och nytta. Och sen man, lär man känna den där kundorganisationen också bättre så, så expanderar man sen liksom inom, här, inom kunden, ändra i en unit eller sen liksom geografiskt i andra. Och liksom, Precis. Det vill säga att, att Digital Workforce behöver inte få så mycket nya kunder utan de växer för tillfället också eh, starkt innanför nuvarande kundbas. Just det. att Det finns en stark skalbarhet i det man redan håller på med men plus ännu om man får den här tillväxten som man eftersträvar, så finns det en ytterligare potentiell skalbarhet då, i de här processerna. Kan man se det så? Jag, jag skulle dela upp det i två saker. Att mm. den där, den där tillväxten är en sak ja. att, att man kan, jo, och skalbarheten, jo, man kan liksom... Det, det är en annan som... som äh, den kommer sen liksom... Man kan lätt innanför kunden skala upp det, mm. och såklart det hämtar omsättning, men speciellt då den här lönsamheten. Ja. Så det, där kommer det sen liksom ännu starkare framåt, att det kommer med en hävstång. Liksom men äh, det är också en sak som just den här skalbarheten, äh, delvis eller mm. det att man får här in Så det är också en stor skillnad om man, om, om man tänker med den här it-konsultbranschen. Mm. Det finns ju inte... liksom, Det finns efterfrågan äh, från kundsidan men det finns inte ett utbud, för att det finns inte tillräckligt med händer, fysiska händer som, som, som går där och, och, och gör de här grejerna. Ja. Men det är ju inte ett problem för Digital Workforce, de bara köper eh, lite mera licenser och, och utvecklar det där och använder eh, egna produkter och bygger in i sitt det här egna ekosystem och, det. Och, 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 och börjar utveckla därifrån. Och, och de här lär ju sig mycket fortare också om man kan kopiera det här, så, så det, det vill säga Ja, det finns faktiskt en lönsamhetsaspekt ja, där, som på ett helt annat sätt. Ja, det är sätt, liksom ja. många saker som är, som är, som är intressanta skillnader till de här vanliga och, och varför, varför uh, Digital Workforce är ett intressant bolag. Ja. Det som jag funderar här är att de är något av ett pionjärbolag, kan man egentligen säga, men är det här, har de verkligen en sån roll eller finns det konkurrenter i det här skedet mm. som gör samma sak eller, eller liknande grejer? Mm. Det, det finns inte riktigt raka konkurrenter mm. uh, som har en sån här liksom uh, uh, ska jag säga, sån här kontinuerlig... Uh, uh, kontinuerligt utbud. Mm. av att, att de, de här stora IT-jättarna IT som, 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 som då kommer in och, och, och gör projekten men de gör inte heller lika mycket sådana här fortlöpande då, eller uh, som, uh, kontinuerligt. Och sen är de här små specialisterna som är specialiserade på en teknologi går in och, och, och liksom äh, gör det att kunden kan ta, ta i bruk det här men sen inte har det down där underhållet mera efter det. Det. Så det. Så det är liksom på det sättet. Äh, det finns inte för, för, för tillfället en rak och sen är det liksom äh, ännu tillbaka till det där att det här är ju en äh, multiteknologi-grej, mm. så, så de kan ta också nya teknologier ganska, äh, ganska fort och lätt in i, i sin liksom i sitt erbjudande, så, så vilket gör att det liksom inte för. Just det. No, men det där marknaden, då? Det nu Finland, Norden ja. och nästa i hade hade varit Storbritannien och USA. Ja. Det är där... Ja, Norden, där har visat att det är en konkurrenskraftig produkt. Mm. Finland är... är, är Ungefär hälften för tillfället. Sverige, tror jag kommer, ja, Sverige är näst störst, mm. men växer fort. Ja. Och sen har de då, enligt strategin, så, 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 det där, så, så, så söker de tillväxt nu i, i, i Storbritannien och USA. Ja. Det här är omsättningsmässigt. Men sen personalmässigt så det är ganska det ganska intressant, eller intressant och intressant, men äh, även digital workforce, som det är Så egentligen är, är Polen... Äh, så, så Största delen av arbetskraften är i Polen. Så, mm. så det är där också lägre, lägre äh, kostnadsnivå, så hämtar konkurrens, äh, konkurrenskraft den vägen. Så, så det, där, det ska vi säga, där är den där geografiska mixen, både omsättningsmässigt och personalmässigt. Ja. Det där, om vi går tillbaka till den här tillväxten ännu, så... De har ju väldigt ambitiösa tillväxtmål. Ja. Och det där, ja, kan du öppna upp lite? Ja. Det, de söker en, tillväxt på, eller en omsättning på 100 miljoner år 2026. Ja, det var den strategiska äh, tillväxten. Ja, det betyder ungefär, eller genomsnitt 35 procents tillväxt per år. Mm. De, de, de sökte då Förra hösten så sökte de ju 20 miljoner eh, pengar med, i, genom den här listningen mm. för den här tillväxten. Största delen av den här tillväxten går till de här tillväxtmarknaderna, eh, Storbritannien och USA och sen också för att utveckla den här egna plattformen. Och, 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 det här, den här egna plattform, och utveckla den här egna plattformen, Så det är en ganska, det är en ganska central roll för tillfället. Bolaget sa här på våren att de hämtar en, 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 ny, ska vi säga, en ny version av det här som en av den här då, plattformen med de här teknologierna där inne. Så det är en ganska revolutionerande ändring i den här plattformen för att nu så så utvecklar den så att kunden själv ska kunna ta det i, i, i bruk. Yeah. Tidigare har alltid behövt det, att, som för många andra SaaS-bolag, eller som är liksom typiska, att, att dina egna konsulter kommer in och så är det en sån här rampa-period och, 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 och där, sen, kan kun, sen kan kunden ha det i bruk och, och, och sen underhåller man det för molnen då, eller, eller via nya uppdateringar. Mm. Men nu, vi, i och med den här nya uppdateringen, då, så, så den här marknadspotentialen så, så, så blir ju liksom mycket större genast. För att du behöver inte ha fysiskt egen arbetskraft där och sälja in den, utan du, du, du kan, du bara sälja den här och med sån implementeringen så, så, så kan sen, äh, sen kunden göra själv, vilket gör att du kan egentligen var som helst i världen äh, kunna. Men marknaden, den där RPA-marknaden, så, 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 så äh, så den största marknaden är USA och sen mm. är det liksom Europa, så där är det liksom, man söker då till de större marknaderna och söker där. Och det man egentligen gör är att man tar bort ett steg ja, du liksom gör för implementeringen, för att underlätta processen ytterligare. Då. Du gör för att underlätta det och det blir ja. kanske, kostnad, eller det blir, det blir bara kanske, men det blir ju kostnadseffektivare ja. för kunden också, för att den inte behöver då betala för de här konsulterna som kommer mm. och, och, och och sätta igång den här processen. Och det här var den här nya plattformen? Ja, och ja. Den, kommer, den är nu då piloter, i piloteringsfas mm. och den kommer att komma i äh, kommersiell produktion då, äh, under Q3 och tredje kvartalet. Så det där, därifrån framåt så börjar vi sen kanske liksom mot slutet av året men kanske mer nästa år se då vilka vilken bus den här liksom, har till omsättning. Och sen har ju bolaget nu byggt upp, först den, för, eller har mera med de här pengarna börjat bygga upp en eh, försäljningsorganisation i USA och Storbritannien och utveckla den. Ja. Så, så att, att vilka frukter den bär. Ja, Man säger ju själv att, att det där är en lönsamma blir man nog i slutet av den här strategiperioden, alltså ja. 2026. Ja. Tror du att det kommer att no, de, de, hålla? yeah <sighs> Allt beror på deras investeringar, och hur mycket de vill investera. Men jag tror att den kommer att hålla. Och den, kan hålla att den här plattformen, nu för tillfället så är ju 60 procent fortlöpande mm. ö, omsättning. Och det är ju den här strategiska delen som de växer, det är den som växer snabbare. Drygt 20 procent nu, men den har vuxit betydligt snabbare med corona. har gjort lite det är att man inte fick då konsulter och fick inte de här igångtagningarna på samma sätt men äh, den har vuxit starkt hela tiden oavsett, mm. och just i och med att man kan växa in av kunderna. Ja. Men då väntar man att de här investeringarna, och de här skalar ju men det beror ju mycket på att hur mycket liksom de, de investerar hela tiden nytt i marknaden. Men, men, men nu är det ju liksom underliggande lönsamheten, så, så på den här plattformomsättningen så ska ju vara betydligt bättre än vad äh, liksom IT-konsultbolagens, och, och, och vilket då motsvarar också äh, bolagets mål sen att efter den här strategin Procent, eh, perioden, så periodens bara 20 lönsamhet, vilket jag tycker inte, inte på något sätt är liksom optimistiskt utan mer eh, Realistisk. riktigt realistiskt. Det. Eh, så, så det, är där. det är kanske den lötsamhets, underliggande lönsamhetsprofilen sen, sen som finns där. Och allt beror ju sen på att, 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 hur mycket man skalar och hur mycket man behöver investera eller vill investera. Mm. No, hur tycker du att man som investerare ska förhålla sig till den här... No, som investerare, så, så de som följer mycket saas bolag eller tillväxtbolag som investerar så tycker mm. att det här är ett vanligt sånt case. Lönsamheten ja. är, är, är negativ och, och, och man, man måste investera nu. Det är nu som den här, mm. ska vi säga, en relativt nya marknaden så som den alltså. Då måste du ta de där marknadsandelarna och du måste vara den där, du måste ha den bästa produkten, du måste mm. hela tiden... Som vi vet att teknologin ändrar sig hela tiden, äh, kraven ändrar sig så bolagen må, måste också vara färdiga, så därför är det nog viktigt att investera i in den där egna teknologiplattformen också hela tiden. Mm. Så, så, det, så det där... Äh, det betyder att den här lönsamheten kommer att, att, att vara äh, äh, negativ nu i, i våra estimat de två, tre nästa åren, eller ska jag säga de nästa två åren, alltså, så, så, så är hårdare negativt och sen börjar det stegvis, den här skalfördelarna från den här fortlöpande omsättningen, och så, så börjar det synas i lönsamheten och så stiger den mm. närmare, eller ska jag säga på plus, och allt beror ju sen efter det där att hur mycket man Eh, vill tid ännu uh, vidare investera och så, att det är ju en balans mellan, balans ska vi säga, mellan, mellan det där mm, tillväxt och, och sen eh, lönsamhet. Mm. Men nu prioriterar man, nu prioriterar man uh, tillväxt, vilket jag absolut tycker det är det rätta sättet. Ja, det där... Ännu en, en sista fråga. Här har vi talat jättemycket just om, om Fördelar och möjligheter och skalbarheten och naturlig ja. efterfrågan och just den här lönsamhetspotentialen sen på lång sikt. Ser du några risker? Ja, klart det. Klart det. Att det där, Om no, man tänker, kommer det att finnas då... Nu, du talade den här om att man inte behöver kanske rekrytera så mycket personal, mm. men att kommer det att finnas kunnigt folk att ta hand om alla de här processerna ändå? Som måste? Ja, jag tror hän. att det finns det, för det kräver inte så mycket. Det kan ja. man liksom, att man inte behöver så stor, bara den där liksom Äh, kär massan med den produkten så hålls. Jag tror att det här är så intressant den här teknologin och alla de här teknologierna så jag tror att det är... Nu, det, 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 det är mindre risk? Ja, ja, ja. Äh, såklart. Om det är många andra, eller arbetsgivare sen, som kommer med äh, äh, intressanta... Det där också så, nu kommer det att finnas säkert en, en, en viss omsättning men jag ser inte det som lika stor risk. Nu är De där, äh, där centrala riskerna är kanske just ändå med teknologiutvecklingen nu med den här nya plattformen. Mm. Det här att, att bolagen... Att lyckas det blir det bra. Är det lätt för bolagen att köta i bruk den här? Mm. Det, det är en risk. Den andra centrala risken så det är nog de liksom tillväxtmarknaderna. Om man tänker på att ett tungt bolag... För, eller in, inte ungt, men ändå relativt litet bolag yeah. ska vi säga från Norden som försöker till USA på deras marknad. Mm. Att den här produkten måste nog funka sen, den måste vara bra. Yeah. Och sen är det speciellt att, att så liksom våra estimat och också har, har, har sagt att nu är liksom, uh, företagsköp uh, uh, en, en möjlighet och mycket trolig möjlighet, tror jag att, att, uh, för, för att få en snabbare start i USA. Och nu, nu är det alltid företagsköpen, speciellt i USA, så nu är det liksom mera risker än vad, att om, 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 om de köper ett finskt bolag, var kulturen är samma, eller ett svenskt bolag, eh, var den mycket liknande. Mm. Eh, så, så, så det är klart, där är risker. Uh, det är nog kanske de två, två mest centrala riskerna, skulle säga, bolag. Okay. No, men, jag säga, i Jag tackar för den här analysen så här långt. Tack Johnny. Tack Isa.